Nummer 3 Anders, starten på trean, tog ledningen, Manuel den första. Erland på ytter, Aron, Maximilian är med, då är det, vem har jag där? Nathaniel är såklart, alltid Nathaniel efter Love, och bredvid Nathaniel är det Erland. Båda går högt där, försöker hinna med, men Nathaniel i vägen, Nathaniel är också inne nu här. Kommer ut, utmana Love, och Erland dyker, kör high-low, sida vid sida med Nathaniel. Vem ska stundna på fjärde? Ja, Love har ledningen, Nathaniel går upp, Erland går tidigt! Nu flaggar han sin mål! Ah. Det är faktiskt värsta lyckan i staden.